Det känns ganska tungt och kallt och ensamt. När de stänger dörren till min cell, då tänker jag på dig, min lilla älskling. Saknar mig ikväll. Är du min älskling än? Får jag komma hem igen? Har du hållit löften? Är du min? Finns mina prylar kvar efter alla dessa dagar? Eller har någon annan flyttat? En tid på kåken, fast vakterna har varit ganska bra. Men det ska bli skönt att bli fri nu. Jag muckar klockan 18 nu idag. Nu kan ni. Du får den där.